Ubåtsdramat fortsätter. Nu förhörs den ryska besättningen ombord på den strandsatta ubåten. Och order från överbefälhavaren idag. Ubåtsbesättningen måste samarbeta vid bärgningen. Det har varit många dramatiska turer hela dagen när det gällt hur affären med den sovjetiska ubåten ska hanteras. Samtidigt har en ubåtsjakt pågått sedan man upptäckt ännu en främmande ubåt på svenskt territorium. Men mycket tyder ikväll på att den försvunnit ut till internationellt vatten igen. Sent i eftermiddags beslöt regeringen att den grundstötta ubåten ska bärgas av svensk personal, ett besked som sovjetmyndigheterna accepterat. Regeringen har också beordrat överbefälhavaren att utreda anledningen till och omständigheterna kring ubåtens närvaro i svenskt skyddsområde. Ja, den sovjetiska ubåten med dess 50 man starka besättning är snart inne på sitt tredje dygn nu i den blekingska skärgården. Och står ikväll hårdare på grund än någonsin. Sydnytts Per Helmersson vet mer om vad som hänt. En ubåt för underrättelsebruk på militärspråk. Alltså en spionbåt på klarspråk. Det är så klart för en svensk militär expertis idag. Trots sitt harmlösa yttre i form av lite ålderstigen, klent beväpnad ubåt är alltså den här båten specialbyggd för just sånt som den är på med när den strandade. Det är marindykarna som har hittat den här utrustningen. De har också varit helt klart för sig hur havristen står på grundet. Ja, det ser väl så illa ut i alla fall, men båten står ju på båten, ja. Sandbåten är det. Sitter den hårt i båten eller? Nej, inte så farligt hårt sitter den inte, men den har gått på med rätt bra fart. Överbefälhavaren Lennart Ljung har idag fått regeringsorder att dels bärga ubåten med svensk personal, dels utreda omständigheterna till hur ubåten har kunnat nå så långt in i svenskt skyddsområde. Då kommer ubåten, om och när, eller när den är bärgad, så kommer den alltså att föras till en plats i närheten av det område där den för närvarande finns. På längre sikt så räknar jag med att ubåten så småningom kommer att återlämnas till Sovjetunionen. Men svenska myndigheter kommer att undersöka ubåten först? Vi kommer att förvara ubåten till dess att den är i och se till att den är i sådant skick att den alltså kan vara sjövärdig och föras tillbaka till Sovjet. Vad händer med besättningen? Ja, det är på samma sätt med besättningen att de kommer självfallet alltså att återföras till Sovjetunionen sedan vi har genomfört en del undersökningar om orsaken till den här kränkningen. Det har varit en tät trafik kring grundstötningsplatsen idag, både av svenska och utländska fartyg. Dramatiken steg ordentligt i eftermiddags när man från helikopter upptäckte ännu en främmande ubåt på svenskt vatten i närheten av Utklippan. Och dessförinnan hade svenska marinen avvisat ett sovjetiskt bärgningsfartyg som inkräktat på svenskt territorium. Och en stor rysk bärgningsstyrka avvaktar nu utanför svenskt farvatten, bärgare eskorterade av krigsfartyg. Men ikväll står det definitivt klart, någon ubåt får de inte hämta förrän svenska myndigheter gett klarsignal. Här ger sig en svensk marinhelikopter ut på jakt. Den ska försöka lokalisera ytterligare en främmande ubåt på svenskt vatten. En ubåt som vid tiotiden siktades av svenska enheter. Den tunga ubåtsjakthelikoptern hänger stilla i luften för att med en nedsänkt lyssnarapparat, en så kallad hydrofon, lyssna sig till om det hörs propellerljud från någon ubåt. Andra enheter med skarpa sjunkbomber avvaktar. Men ubåten jäckar förföljarna. Ett par timmar senare är den försvunnen, men ligger nog på fritt vatten ganska nära svenskt område. Och allt medan svenska bärgare jobbar för att kunna starta lossdragningen ser det ut så här, cirka 30 kilometer längre ut till havs. Sovjetiska fartyg väntar på att den skadade ubåten ska kunna tas ut från sin pinsamma placering. Igår kväll gick en boxerare in på svenskt vatten. Den avvisades och sen har skadan hållit sig på behörigt avstånd. Men man är beredd att ta hand om en skadad ubåt. Det här fartyget är en ubåtsbärgare. Klumpen vid relingen är en så kallad dykarklocka där räddningsdykare kan ta sig ner till en sjunkande ubåt. Flera andra specialfartyg avvaktar också för ankar.
eskorterad av två stora robotbestyckade jagare av så kallad Kashin-klass. Men inte ens denna styrkeövning från sovjetisk sida har påverkat svenska myndigheter. Ubåten lämnas ut när man från svensk sida anser det lämpligt. Hela ubåtsaffären är ett hån mot Sveriges försvar. Det är en utbredd uppfattning bland ortsbefolkningen i den blekingska skärgården. Utländskt intresse för skyddsområdet har visat sig på många andra sätt, många gånger förr. Förbudsskyltar vid tillfartsvägar nonchaleras, liksom markeringar på sjökorten. Och polis och militär har inga möjligheter att effektivt kontrollera att obehöriga håller sig borta. Ja, man kan gott säga att hela östra Blekinges skärgård är ett enda stort skyddsområde och förbjudet för utlänningar. Och sådana här skyltar möter alla som kommer på vägarna som leder ut i den yttersta skärgården. Men det är mycket få utlänningar som respekterar dem, det vet inte minst yrkeschaufförerna. För sommaren är det ju dagligen, ser man dem köra här. Så de struntar i de här skyltarna? De respekterar nog inte dem alls skulle jag tro, för man ser aldrig någon stanna och titta just på detta, utan de bara åker förbi och fortsätter ut här. Och reaktionen bland befolkningen i skärgården, den är minst sagt besk och bitter. Ja, det är det, med tanke på att vi samtliga har gått igenom en militärutbildning och allt som vi har lärt oss där, det har de lyckats se mellan fingrarna med i det här fallet. Och jag tycker faktiskt att vad myndigheterna, framförallt militärmakterna, skulle gjort, så skulle man ju gått ombord på den här båten och beslagtagit loggboken för att konstatera vad man hade sysslat med här verkligen och varför man uppehåller sig på svenskt territorialvatten, och dessutom fört i land besättningen och beslagtagit båten som sådan. Är det här ett område som är begärligt ur spionsynpunkt? Ja, det kan jag inte uttala mig om eftersom det är så att säga den andra sidan som agerar. Men det är ju som jag sa ett basområde, och det finns ju försvarsanläggningar för försvaret av det basområdet. Så att det kan ju naturligtvis vara intressant för främmande makter att kartlägga hur det ser ut där. Kommer den här händelsen med ubåten att skärpa bevakningen? Ja, det är klart att vi får ytterligare motiv för att skärpa. Vi har ju bättre argument. Man har kanske inte riktigt lyssnat på den argumentering som jag har fört sedan flera år tillbaka för min del, och även FO-staben och så vidare. Vi vet ju att anslagen har naggats i kanten. Man kanske får omprioritera medlen för bevakning av olika slag. Och det ser vi gärna. Sydnytt har ett reportageteam på plats i Karlskrona. Anita Ekander, hur är läget just nu? Ja, jag kan berätta att jag står här vid örlogsbasen i Karlskrona, och bredvid mig så står Sven Karlsson, pressofficer här. Du, för en liten stund sen, eller för drygt en timme sen, så begav sig en grupp här ut till ubåten för att förhöra besättningen där ute. Ja, det vet. Men vad händer nu om de inte är samarbetsvilliga? Ja, då kommer andra av de här åtgärderna som ska vidtas att med automatik blir senare lagda, till exempel bärgningen av båten. Men vadå, man kan väl inte bara sluta med allting man har dragit igång här? Någonting måste ju hända. Ja, är det så att det inte finns någon samarbetsvilja, vilket jag betvivlar att det inte skulle finnas, då kommer ju besättningen så småningom att tvingas få hjälp i form av mat och vatten. Det innebär alltså att ni planerar kanske att mer eller mindre svälta ut dem, eller trötta ut dem i så fall? Ja, trötta ut dem kanske är det mest adekvata uttrycket. Jag tackar dig, Sven Karlsson. Och tillbaka till Sydnytt-studion. Ja, jag hoppas att ni har överseende med de tekniska störningar vi hade i den här sändningen. Vissa uppgifter idag tyder på att ryska kusttankfartyg för några dagar sedan befann sig på svenskt vatten utanför Brantevik söder om Simrishamn. De hade tillstånd att ligga där under dåligt väder, men låg kvar också när vädret förbättrats. Och det kan betyda att sovjetiska flottenheter övat bränslepåfyllning mellan depåfartyg och ubåtar i närheten. I så fall skulle det ha hänt mitt under den skånska slutmanövern, men det är alltså en uppgift som vi inte har kunnat få bekräftad. Väderutsikterna slutligen fortsatt ostadigt imorgon. Det blir molnigt, blåsigt och tidvis regnskurar. Sydvästlig vind, hård vid kusterna. Dagstemperatur mellan 8 och 10 grader. Sydnytt, programmet som går till grunden med nyheterna, återkommer imorgon kväll 19:20 här i TV2 som vanligt. God afton.